I denna genomgången ska vi lösa ekvationen x är lika med x upphöjt till 2. Och då vill vi ha x på samma sida och x upphöjt till 2 vill jag ha kvar. Det vill säga ta minus x på båda sidorna för att få detta lika med 0. Så då har jag x upphöjt till 2 minus x är lika med 0. Och här kan jag säga att jag kan bryta ut ett x. X upphöjt till 2, det är ju x gånger x. Så vi har ett x gemensamt, så vi får x minus 1 är lika med 0. Och då, varför gör jag det? Jo, för då kan jag använda nollproduktsmetoden här som är så bra för att lösa denna ekvation. Om det är så att jag vill kontrollera om jag har brytit ut rätt så kan jag alltid ta och multiplicera in igen. X gånger x, ja det är x upphöjt till 2, det är det jag ska få som jag hade från början. Och sen så x gånger en minus 1, ja det är ju x. Och det är precis det som jag har här. Så jag har brytit ut rätt. Så den kan jag ha kvar. Och nu så drar jag min vägg, eller vad man nu vill göra, mitt emellan och säger att x1 måste vara 0. Eftersom 0 gånger vad som helst, 0 gånger en miljard är lika med 0. Så 1x måste vara 0. Och sen tittar jag på det inne i den parentesen, x minus 1 är lika med 0. Och då så använder jag balansmetoden. Motsatt räknesätt till subtraktion är addition, så då plussar jag med 1. Och då får jag att x 2 är lika med en etta. Det vill säga här har jag mina lösningar. X1 är 0 och X2 är en etta.